Spelarna i SHL har sagt sitt. Antti Suomela är ligans bästa och för det belönas han med guldhjälmen. Antti Suomela gör mål igen! 29-årige Suomela kom till Sverige och IK Oskarshamn inför den här säsongen och han har gjort succé. Suomela har producerat mål och poäng i massor och har stor del i att Oskarshamn under vintern varit ett av ligans allra bästa lag. I omröstningen om guldhjälmen var Suomela överlägsen.